Ja, alltså egentligen så har jag varit, jag är född fördömd egentligen. För jag föddes ju in i en grupp som är romer. Jag hade ingenstans att bo. Efter mycket om och men, när jag var född, så fick mina föräldrar en rivningslägenhet. Jag fick en bror, 58. När min mamma var gravid för tredje gången i sjunde månaden så gjorde man en tvångsabort på henne. Och så tvångssteriliserade de henne. För att gruppen romer har ingen kvalitet. Vi hade inget att tillföra Sverige. Sen när jag skulle börja skolan, och det så har jag ju växt upp. Och sen när jag skulle börja skolan när jag var typ 6,5 så var jag ganska väl förberedd. Mina föräldrar lät mig läsa och skriva för att det skulle gå bra för mig. För att jag ska smälta in så bra som möjligt. Då fick jag gå igenom en stor sinnesundersökning för att få börja första klass. För man ville ju inte ha mig i skolan. Och då fick jag gå till statspsykologen och så fick jag gå igenom den här undersökningen. Och jag kommer ihåg det. Någonstans på vägen tills för några år sedan så har jag förträngt det. Men jag kommer ihåg mer och mer. Och jag kommer ihåg precis vilka tester jag fick göra en del av dem. Men jag klarade det bra så jag fick börja skolan. Och varje gång när vi fick nya läromedel så läste jag in dem. För att kunna svara på frågorna när fröken ställde det. Men jag fick sällan svara på frågor. Men det ökade min kunskap. Så när jag gick ur nian så hade jag bra betyg. Och jag fortsatte på gymnasiet. Men så hoppade jag det för jag blev kär och galen. Och så rymde jag med min kärlek. Och så blev jag mamma. Till 4 barn. Men under hela tiden där så har jag varit aktivist. För när jag var hemma. Vårt hem har varit ett öppet hem. Släkt, vänner, bekanta, främlingar. Det var alltid öppet och kylskåpet var alltid mat. Och det var alltid dukat. Och jag satt alltid under bordet när vi hade en massa människor hemma och de pratade och kanske diskuterade någon som hade betett sig illa eller sådär. Då stack jag alltid fram huvudet och sa, ja men har ni tänkt på han kanske mådde så där? Jag försökte alltid hitta orsaker eller försvara. Så min pappa sa alltid, advokaten. Så jag har nog alltid varit aktivist. Och sen när jag växte upp så blev det ju mer och mer. Och när man hela tiden lever i ett utanförskap och hela tiden får tänka på vad man säger och vad man gör och anpassa, försöka anpassa sig till miljön. Som till exempel under hela skolan. Det var jätteviktigt för mig att få vara Lucia. För det var det svenskaste man kunde bli. Så jag mutade. Och jag blev alltid Lucia. Jag fick som jag ville. Jag tvingade till och med min pappa att köpa sån här grå fårskinspäls. För det hade de riktiga Luciana. Det var dåligt ställt men han visste hur viktigt det var. Så jag fick en sån. Ja, det var roligt. Jag har haft en bra barndom. Men det har varit ganska isolerat från majoritetssamhället om man säger så. Så... Och sen, jag har nog alltid varit Soraya. Du vet, Soraya som går sin egen väg lite. Jag spelade fotboll när jag var 12. Det fanns inga tjejer. Det fanns inga tjejfotbollslag. Sådär. Och när tidningarna fick reda på det så kom de och så skulle de intervjua. Så ringde de på våran dörr och så sa, så sa mamma. När hon är nere på fotbollsplanen och spelar fotboll. Så då kom de ner och så fotade de och sådär. Och så står det rubriken. Här kommer Soraya att dribbla bort grabbarna. Och jag har nog gjort det sen dess. På något sätt. men, alltså jag har haft en kul resa. Och sen när jag fick egna barn så tänkte jag att mina barn ska inte behöva skämmas för mig. För min mamma fick aldrig komma på något föräldramöte. Aldrig någon avslutning. För min mamma var mörk. Jättemörk. Och så väldigt romsk ut. Och fastän alla visste så ville jag inte att hon skulle komma dit. På något sätt. Jag levde olika roller, förstår du? Jag kände en roll i skolan, en roll där, en roll där. Och... jag vet inte vad det har gjort till mig. Om det har skadat mig eller om det har varit en fördel. Men jag, i alla fall, jag bär på massa erfarenheter från olika miljöer och olika erfarenheter i livet. Och aktivismen blev ju så att det blir så självklart att när jag
jag var ju provokativ. Jag tänkte, det här är inte rätt. Helskotta, tänkte jag. Så här ska det inte vara. Och jag har ju inte haft svårt för att ta mig ton eller ta plats. Jag var sprinter också. Jag kunde springa från alla. Nej, men liksom, det var väldigt självklart. För när jag ser alla dessa orättvisor och sånt, så mår jag dåligt. Då kan inte jag känna att jag kan leva ett bra liv. För mitt liv är beroende av att se att andra människor också mår bra. Så det var ganska självklart att jag skulle bli aktivist. Och sen, så jag engagerade mig på nationell nivå väldigt tidigt. 87 gjorde jag min första utställning på Frölunda kulturhus. Det var en av mina grannar som jobbade där, och hon berättade att de hade varit nere i Tanzania och skulle göra en utställning om det. Om deras hemska situation och vardag. Så sa jag, det finns en grupp här i Sverige som har det ungefär likadant, fast i mer sofistikerad form. Min grupp. Kan vi inte göra en utställning om oss? Vi har funnits här i 500 år. Vi får aldrig synas eller höras någonstans. Jo, sa hon. Det var en bra idé. Så vi började jobba på det och så gjorde vi det. Och det fick väldigt mycket medial uppmärksamhet. Och det blev en folder som sen låg på biblioteken och på socialkontor och sådär. Så det är lite så började väl det där så. Och sen har det bara fortsatt. Och sen har jag fått uppdrag på uppdrag. Suttit i delegationer, statliga utredningar och sånt där. Och sen så 2001 skulle jag bli inbjuden till den första romska kvinnokonferensen som man hade anordnat. Det fanns inga romska kvinnoföreningar eller sådär. Och då hade min pappa precis gått bort. Så när jag kom hem efter att jag satt på diskrimineringsombudsmannens råd och fick en förfrågan där utav utav de romska manliga ledarna. Det fanns inga kvinnliga romska ledare. Så berättade han det, att det skulle vara i Strasbourg. Så kom jag hem och så frågade jag min man, är det okej att jag åker dit? Jag hade aldrig åkt själv någonstans. Ja, det kan du väl. Och innan dess så hade jag sett på ett tv-program om vin. Min pappa pratade jämt om vin. Vinesängerknaben och du vet så här. Och vad han skulle vilja göra det. Han fick aldrig göra det. Min pappa är tysk och jude. Så går det 2 veckor, så får jag ett mejl. Så sitter jag där och ser på tv och så tänker jag, åh, vad jag skulle vilja åka till Wien och göra det som min pappa aldrig kunde göra. Så går det 2 veckor och så säger de att de har ändrat plats för konferensen till Wien. Så jag tänkte, yes! Så jag åkte dit, och jag kan ju prata tyska. Så jag gick in i en roll där också. Helt plötsligt så var jag österrikare. Och jag åkte tunnelbana, och det var skithäftigt. Så gick jag där på Sankt Stefans plats. Och det var alltså... Ja, det var väldigt häftigt. Och så gick jag åt en wienerschnitzel på Europas första café. Som kejsaren Frans, tror jag, hade varit. Och så åt jag en apfelstrudel. Shit. Ja, men det som pappa sa. Och sen dagen efter så börjar konferensen. Och jag är ju inte duktig på engelska. Jag har blivit bättre med åren. Men då var jag inte det. Och det var 30 olika romska kvinnor där från olika delar. 18 delar utav 18 medlemsländer. Europarådets medlemsländer. Unga och några äldre. Och de pratade, de var så duktiga. Jag blev så himla imponerad. Tänkte, oj, vad har jag här att göra? Men ju mer debatten gick där, så började mitt hjärta skaka. Så är min hand uppe, då har jag begärt ordet. Och så började jag prata på engelska, flytande. Och jag kommer inte ihåg än idag vad jag sa egentligen. Men någonting som jag tänkte på efter var liksom, don't hesitate to ask. Knäppt. Och jag fattar inte var jag fick det där ordet ifrån. Det var ju ett fint ord, det är sån här riktigt bra engelska. Men det funkade. Och folk blev väldigt rörda av det jag berättade eller pratade om. Liksom. Jag pratade om kvinnor och jag pratade om livsöden och hur tungt det är att vara romsk kvinna. Att aldrig få duga. Att man bara duger när man är inne i sitt eget hem eller hos sin syster eller kusin. Eller att alla har en bild som de inte ens har en aning om. Och så berättade jag väl om min mamma och sådär. Och alla blev väldigt röda och
kom fram och grät och kramade mig och så där. Och det var High Commissioner for Minority Rights på OSSE. Och det var Europarådet och det var EUMC, det är det som är FRA idag, Fundamental Rights Agency, som arrangerade det här. Så det var ett stort projekt som de hade. Och det blev väldigt lyckat. Och sen så blev det ett möte till en månad senare i Strasbourg. Och då tyckte jag att, ska vi inte starta, ska vi inte organisera oss? Jo, tyckte alla. Och så ville de, och så satt jag och skrev på en charter, Roma Rights Charter. Roma Women's Rights Charter. Och det, alltså det bara flödade. Och ja, det var så roligt. Så ville de att jag skulle vara ordförande. De hade ett val. Så jag sa, nej, det kan jag inte vara. Jo, det måste du. Nej, men gud. Och jag tänkte, herregud, det här är ju, det innebär mycket resor. Jag vet inte om det är okej hemifrån och allt sånt där. Så tänkte jag. Så säger jag på engelska, ja, men som ni vet så är jag från Sverige och vi är ett väldigt demokratiskt land. Så okej då om vi har val varje år. Så jag kan vara ordförande ett år. Men det var ingen som tog över sen, så jag är fortfarande ordförande. Alltså 13 år senare, ja. Men i alla fall, vi fick väldigt god respons och vi registrerade oss i Strasbourg-tribunalen. Och idag, kan jag, ja, sen ganska många år tillbaka redan nu då, så är det faktiskt romska kvinnoföreningar och stora organisationer i precis varenda ett av Europarådets 47 länder där det bor romer. Malta finns inte. Så är väl organiserade på gräsrotsnivå och på högre nivå. Och det var ett av mina mål, att samla romska kvinnor att organisera sig. Och att lyfta den romska kvinnofrågan på den politiska agendan i Bryssel och Europarådet. Så det har jag gjort. Det är jag väldigt stolt över det. Och i och med det så International Roma Women Network, som vi döpte det till då, fick ju en plats. Och så sökte jag medlemskap i European Women's Lobby i Bryssel. Och vi kom in där. Idag sitter det en romsk kvinna i styrelsen. Det finns flera av mina romska kvinnor som sitter i nationella kvinnolobbys. För 2 år sedan så fick en romsk kvinnoförening från Montenegro Anna Linds pris här. Ja, det har hänt jättemycket, men det är lång väg kvar att gå naturligtvis. Det är det ju. Men i och med det, så ungefär i samma veva så lämnar Tarja Halonen, Finlands president, ett förslag till ministerrådet på Europarådet att romerna behöver ha en egen röst, politisk röst. Så det tillsattes en arbetsgrupp på Europarådet och romerna tillsatte en arbetsgrupp. Och så skulle vi, och det fanns 5 manliga internationellt kända ledare för internationella organisationer. Som skulle hålla ett tal inför alla ambassadörerna, alla Europarådets representationer. Och jag blev inbjuden då som kvinna för första gången. Och det var lite nervöst. Du vet att det romska civilsamhället är ju inte mindre patriarkalt än det övriga. Så de männen satt ju där vid ett bord och jag kom och jag satte mig vid ett bord bredvid och kände mig... Jag kör järnet. Så när det var dags så började jag prata. Alla höll sina tal och sådär. Men så blev jag så himla provocerad utav den spanska. Och jag hade ett jättebra tal. Så de romska manliga ledarna började ta mig i hand och sådär. Och prata romanes och sådär. Ja, och det kändes ju bra. Och den finska ambassadören som hade stått värd. Hon kom fram och krama och sådär. Och tyckte du måste ingå i arbetsgruppen. Ja. Och så under den här presentationen så blir det ju frågor och så här. Och så blir jag väldigt frustrerad för den här, den spanska ambassadören tyckte ju att romska kvinnor behöver ju inte organisera sig eller ha någon talartid. För vi har ju så mycket värre sociala problem och då blir jag lite irriterad. Så du menar att de där sociala problemen inte har effekt på oss eller? Och vad då? Skulle inte vi kunna föra vår egen talan? Så jag hamnar i...
diskussion med honom. Och då, man får ju trycka. Så jag, tjut, varje gång tryckte jag på knappen. Vi hade replik. Så de manliga romska ledarna, de blev skitstolta. De pushade ju på lite. Så där, jag kände bara så. Så efter det så var det en bankett. Med alla ambassadörerna. Så kommer den spanska ambassadören. Så då står den finska ambassadören bredvid mig. Det var sån där mingel man står upp innan middagen. Jätteflott och sådär. Och så var det några romska manliga ledare och så några andra ambassadörer där. Och så kommer den spanska ambassadören fram till mig och så säger han: I'm so sorry, Soraya. You know we Spanish people, we love Swedish girls or women. Och tänkte jag, ah. Så sa jag till honom, jag tycker det är bättre att du stänger munnen, för det bara kommer dummare och dummare saker ifrån den. Och den finska ambassadörskan, hon nöp mig. Shit, alltså, hon nöp mig, du är inte klok, så hon kunde svenska också. Du är inte klok. Ja, men herregud. Och så tänkte jag, måste säga något mer. Och så vet jag att imbecil förstår alla. Så säger jag på svenska, han är ju imbecil. För jag tänkte, imbecil förstår han. Mm. Men han vände på klacken och gick. Och sen sitter vi där vid bordet. Så börjar han prata igen och tycker att vi ska skaffa oss en kung. En romsk kung. Jaha, varför då? Vad ska vi med en kung till? Det finns ju en romsk kung. Det fanns en i Rumänien som de hade valt. Men det var en kung. Ja. Jag blev lite irriterad så jag vände mig bort ifrån honom och så sa jag till någon annan på engelska. Jag förstår inte vad de är ute efter det här. Alltså, vad ska vi med king? So what's a king? Liksom. Ja. Så var det. Så min aktivism blev skarpare och skarpare, för då kom jag in i de här lägren och fick utrymme att kunna agitera det som mitt hjärta brinner för. Och plus att jag var ju så välkomnad av de romska manliga ledarna. Och att mitt kroppsspråk och mitt sätt att vara var... Att jag gick... Alltså, jag var den jag var och de fick ta mig som jag är. Om man säger så. Och de gjorde det. Så på den vägen är det. Så då fick jag vara med och starta den här organisationen, ERTF, European Roma Traveller Forum. Där vi har 2005 skrev vi partnerskapskontrakt med Terry Davis, General Secretary of Europarådet på den tiden. Och Tarja Halonen, med stor ceremoni. Och under den här tiden så blev jag vald till vicepresident of interim. Och sen hade vi då vårt riktiga val. Och då blev jag vald till styrelsen. För de kallade mig för Mrs. Gender Balance. För jag tjatade hela tiden att i våra stadgar och i rules of procedure så ska det stå minimum 30% kvinnor. Och vi ska aktivt arbeta med att ha 50%. Och det fick jag igenom. Och en del blev väldigt irriterade. Så när de skulle ge mig ordet, Mrs. Gender Balance, blev det då istället för mitt namn. Och det köpte jag. Faktiskt. Och sen när vi hade val så kom jag med i styrelsen och vi hade utav en, är vi 10 eller var vi 7? I alla fall, vi hade mer än 30% i själva styrelsen och i plenum. Och vi hade då delegater från alla länder, 3 stycken. Man representerade sitt land, delegater. Och mindre antal romer, då hade man en delegat. Men man hade också... Vi satte också in att ungdomar skulle ha representation. Så en fick vara vilken som helst. En var tvungen att vara ungdom. Och en var tvungen att vara kvinna. Och det skulle rotera. För att ha så jämlik representation som möjligt. Nästa val så blev jag vald till vicepresident. Så nu är jag vicepresident detta året ut. Och är jättestolt för det också. Jätteglad. Alltså det känns så himla overkligt att få vara med och starta så stora grejer. Och vara med på de här stora konferenserna. Som till exempel när George Soros, Open Society Institute, skrev jag... Han ordnade en stor konferens i Budapest tillsammans med Världsbanken. Och samlade 9 premiärministrar från öststaterna och bjöd in till konferens. Och
Och där blev jag lite frustrerad, för jag var den enda som var kritisk. För det stod Roma people, the problem of Europe. Så jag tyckte formuleringen var hemsk. Och det var ju någon som gick där och dokumenterade vad alla människor sa och så där, vad de tyckte. Och så kom de in fram och så sa jag nej. Ja. För jag tog take the floor, heter det, flera gånger. Och kritiserade det. Och så sa han, vad är det ni koncentrerar? Ska ni använda romerna som verktyg mellan öst och väst? Eller vad är det ni är ute efter? Och hur kan människor vara problem? Jag ser problem med strukturerna. Ni får vända på perspektivet. Så när den där boken kom ut så var jag väl den som var mest kritisk då. Och sen så var det bankett, avslutning efter 3 dagar och sådär. Och alla skulle gå upp och hålla fina tal och sådär. Så börjar jag skaka igen. Tänkte jag, det här är inte rätt. Det är en konferens om romer, med romer här. Och vi ska inte ha något tacktal. Så jag gick till Världsbankens jurist från Washington. Hon sitter där och säger, ursäkta mig, men vi skulle också vilja tacka för den här konferensen. För det handlar ju om oss. Så säger jag, so sorry, it's not on the agenda. Så gick jag tillbaka och tänkte, vadå på agendan? Det var inte rätt. Så jag gick över golvet bort till George Soros. Och där satt Mona Sahlin och de här 9 premiärministrarna. Så sa jag, excuse me, I'm a Roma woman from Sweden. And we also would like to say thank you or something for this conference. But it's not on the agenda. Så säger han, oh, how stupid. Of course we will do it. Bra, sa jag. Så gick jag tillbaka. Och så säger jag till en kille som sitter där, för jag vet att han kan sjunga. Men det var inte det. Men jag sa till honom så här, kan du gå upp och ställa dig och ta vår nationalhymn, a cappella, och bara tacka av romernas vägnar, både från väst och öst. Så kommer den ungerska jämställdhetsministern och säger, we have a surprise. Och så bjuder och så gör hon någonting. Och då säger jag till honom, gå nu. Så gick han upp och så ställde vi upp allihopa och han började sjunga. Och så ställde jag, så var det några som sa så här, res på er, det är våra nationalhymn. Så de reste på sig och det var så jäkla mäktigt. Så jag har upplevt så himla mycket positivt som har stärkt min aktivism. Men sen så har jag sett så mycket negativt som också har stärkt min aktivism. Nu blir jag ledsen. Vi har sett små flickor som har fött barn i kloakerna i Rumänien. Jag har sett delar av deras kroppar som är bortätna av kloakrotterna. Men som inte de har känt, för de har sniffat klister. Så de har varit bedövade. Jag har sett kvinnor, flickor som har blivit våldtagna och slagna. Utav poliser, utav andra samhällsmedborgare. Där ingen reagerar, ingen gör något. Jag var i Rumänien vid ett tillfälle när en flicka hade blivit styckad. Hon var 8 år eller någonting. Då skriver tidningarna, så här dåligt passar romska föräldrar på sina barn. Och de hittade den här flickan hemma och hos han som hade gjort det. Han hade styckat och lagt henne i kylskåpet. Men då skyllde man på att romerna inte passar sina barn. Ja, alltså, och jag har varit i bosättningar, mitt ute ingenstans. Slovakien till exempel. Ja, jag har sett så jättemycket hemska saker. Ingen el, inget vatten, inga toaletter. Jag var som sakkunnig expert med Europarådet på deras monitoring fact-finding missions i Slovakien bland annat. Där vi besökte olika romska bosättningar. Där vi hade ett möte med borgmästaren först. Som bjöd på lunch. Och så säger hon när vi ska sätta oss i bussen för att åka ut till de här olika bosättningarna. Att ni ska veta att de här människorna, de äter döda hundar. Och jag blev bara så frustrerad. Jag tänkte, gud vad ska jag säga? Ja, de äter råttor i Kina, sa jag. Och vad menar du, att de skulle äta levande hundar eller? Och så säger de från Europarådet, calm down. Men det var inte så himla lätt att lugna ner sig heller. Men jag skärpte till mig. Och
Vi satte oss i bussen och så åkte vi ut mitt ingenstans. Ingen vegetation, för det som har funnits, träd och buskar, var borta, för det har man tagit för att kunna elda. Det var snö, för det var i slutet av oktober här. Jag hade stövlar och var rejält vinterklädd. Där springer barn nakna utan kläder, bara med kortarmade t-shirts. En del utan underkläder till och med. Och bosättningarna såg ut som typ 4 brädor. Så, och så tyg emellan. Apelsinlådor som man hade byggt upp som en soffa. Och så lagt en filt över. Man hade gjort fint. Och en kvinna bjöd in mig att dricka kaffe. Och de har sån här tjockt, typ turkisk kaffe. Och så hade hon en liten tv. Som gick på ett 12 volts bilbatteri. Och så pratade hon med mig och sådär. Och jag frågade vad och sådär. Det går inte att förklara, det var hemskt. Just då hade en flicka just ifrån det läget blivit våldtagen och så blåslagen. Så hon var alldeles blåsvart över hela kroppen. Man hittade henne, hon levde. Och det var polisen som hade gjort det. Och det var ingen idé för dem att anmäla. Det hade bara blivit ännu mer repressalier. Så när vi ska åka från det här lägret så ställer man upp barnen och så sjunger de en kristen sång. Och tittade på oss och på mig. Precis som jag skulle vara någon gud som skulle kunna göra någonting. Det var hårt. Så det har stärkt min aktivism. Sen blev jag byråkrat. Men sen började jag plugga lite mer på mänskliga rättigheter. För jag kände att jag måste skaffa mig mer kunskap och mer verktyg. Jag har ju alltid haft mina förebilder som typ Moder Teresa. Min första dotter heter Teresa. För jag sa alltid det när jag var ung, att om jag får en flicka så ska hon heta Teresa. För jag hade sett ett tv-program om Moder Teresa när hon satt i Calcutta. Och vakade på gatan. Hon satt på gatan och det låg en spetälsk man i hennes knä. Som var på väg att precis dö. Och hon klappade honom över huvudet. Och så frågade journalisten henne, hur klarar du att göra det här? För de ser hemska ut med den sjukdomen. Så säger hon, jag ser människan, sa hon. Jag ser inte det andra. Och ingen människa ska behöva dö ensam. Och då blev hon min idol. Så då tänkte jag, när jag får min dotter så ska hon heta Teresa. Och det gör hon. Och sen har jag ju naturligtvis, jag har jättemånga förebilder som har stärkt mig på vägen under min resa. Katarina Taikon, Martin Luther King, Malcolm X också. Många. Usch, nu blir jag ledsen. I alla fall så, och under hela tiden så såg jag mig själv som en andra klassens människa. För det var ju så alla såg på mig. Alla hade en bild av mig, vem jag var och hur jag ska fungera. Och den självbilden, den tog jag till mig. För det var också lite så jag blev fostrad hemma. Att de tycker inte om oss. Jag frågat, hur säger man diskriminering på romanes? Det finns inte i vårt ordspråk. Eller i vårt, vad heter det? Ordbok. Vi kan inte det ordet, vi har inget ord för det. Utan då blev det, de tycker inte om oss. Så jag pluggade på och läste. Och började bli mer bekväm. För jag tänkte att jag måste ju kunna lite mer för att kunna agitera i de olika frågor. Så jag läste lite socialtjänstlagen, jag läste lite konventioner. Allmänna förklar, alltså allt sånt där som kunde stärka mig.
ge mig mer kunskap plus mina erfarenheter för att kunna slå näven i bordet, så att säga. Ingen skulle giddra med mig. Så var det. Och sen så 1, 2, 3 så bestämde jag mig för att jag är fan ta mig inte sämre än någon annan. Jag är inte bättre och jag är inte sämre. Och det är ingen som ska sätta etikett på mig eller på någon annan heller. Vem tror de att de är? Vem kan vara så enfaldig och tro att man kan ta sig en sån makt att fördöma andra människor? Så jag har väl hela tiden jobbat för respekt och acceptans för människor. Jag tycker att alla människor föds lika och alla människor ska försöka tillgodoses åtminstone lika förutsättningar, kunna skapa sig ett värdigt liv. Att leva det här livet, för det är kort. Man vet aldrig när det tar slut. Och det ska inte bara behöva vara en plåga. Det ska inte behöva bara vara som det är för de 90% av alla romer i Europa. En daglig överlevnadsstrategi. Att inte ha en vision för morgondagen. Att inte kunna tänka sig att mina barn får det bättre. För det vet de inte. De tänker inte ens tanken. För de vet att det inte är det. Och bara, alltså deras dag går ut på att överleva dagen. Och det är inte rätt. Och jag kan inte fortsätta att leva ut och sen bli gammal och inte ha gjort någonting. Då är ju mitt liv värdelöst. Och jag kan inte, det är ingenting som jag kan låta mina barn få uppleva. Att inte, jag måste ju, alltså jag fostrar inte mina barn, jag låter mina barn växa upp, gjorde jag. Och då måste jag ju leva på ett sätt som jag tycker att de ska ta åt sig. Och jag måste ju prata på ett sätt med andra människor, om andra människor, för andra människor. Så att de ska inte behöva läsa en bok, de ska leva det. Goda ord ska man leva. Det kan vara snyggt på papper, men om det inte blir verkligt så är det inte mycket värt. Så, ja, jag vet inte, jag hoppar säkert fram och tillbaka, men i alla fall aktivist. Jag är nog född aktivist. Så. Och jag kommer att dö aktivist. Ja. Så bestämde jag mig i alla fall för att jag är ingen andra klassens människa. Jag är första klassen. Och när jag gjorde det och bestämde mig för det ordentligt, det var inte lätt. Det var inte tuggligt. Och det är inte alltid självklart än idag. Men så kom, jag kände mina rättigheter, jag började leva mina rättigheter, jag började agera som en första klassen. För jag kunde språket, jag hade kunskap, jag kunde prata på samma nivå, jag behövde inte ha den här hejmäster, så. Jag behövde inte be om lov, utan jag kunde faktiskt prata på en jämlik nivå. Och jag såg att det var bra, det var okej liksom, och i vissa fall, i en del fall så tänkte många, det kände jag ju också. För man blir väldigt sådär känslig. Man läser av fort, väldigt fort när man har den här erfarenheten som jag har och växt upp så. En del tyckte nog, oj, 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 vem tror hon att hon är? Och liksom, det är ju bra att vi utbildar oss och det är ju bra och allting. Men det får ju vara till en gräns. Vi får ju inte bli smartare eller bättre än dem. Det kände jag ju också ibland. Och en del som kunde säga, aha, men du ser inte ut som en sån. Och du beter dig inte som en sån. Ähä. Och hur ser en sån ut då? Och hur beter sig en sån då? Då blir det tyst. Och men alltså jag har jättemycket kärlek. Jag vill inte vara elak. Jag tycker inte om elakhet, ondska, ondskefullhet. Jag tycker om när man är ärlig. Man kan göra fel. Men man ska också kunna stå för det och säga, jag gjorde fel. Jag ber om ursäkt. Då är jag
jättegärna. Jag säger jättegärna förlåt tillbaka. Det gör ingenting, det är okej. För man kan göra fel. Vi är bara människor. Bara vi är människor. Vi är dyrbara, varje en av oss. Men vi är inte fullkomliga någon av oss heller. Så vi får lov att göra fel. Men vi måste våga vara öppna med det också. Och säga, oj, jag gjorde fel. Jag tänkte fel. Hur ska det vara? Vad ska jag säga? Hur ska jag göra? Jag är jättegärna där och lär. Och det gör jag utav kärlek. För jag vill inte att någon ska må dåligt. Det är min grundidé. Så jag har ju hållit på och varit ute och föreläst och föredragit i många år. Och när man blir stärkt i sina rättigheter så kommer skyldigheterna som ett brev på posten. Och det är en häftig känsla, ska ni veta. Det ska du ha klart för dig. För då först känner man sig en del i samhället. Då har man båda fötterna i samhället. För då börjar man att känna att man kan påverka bygget. Man är en del i samhället. Man ingår i ett sammanhang på något sätt. Så efter att ha fött mina fyra barn så är nog det den häftigaste känslan. Det är nummer två. Nummer tre är faktiskt när jag blev vald som första namn till FI. När jag fick det förtroende. Jag bara känner, det här är inte sant. Jag är ju rom. Då blir jag så där andra klass, första klass, bland vacklade jag där i den stunden. Och så alla dessa underbara människor där som var där på den valkonferensen. Som trodde på mig och som vill tro på mig och som tyckte om mig. Då kände jag mig hemma. Och så tänkte jag att det är rätt tid och det är rätt plats. Det är ju inte så att jag inte har... Det är andra partier som har frågat. Vi har ju sprungit i de politiska korridorerna i många år. Och försökt att påverka. Och varit lyckosam många gånger faktiskt också som aktivist. Men här var det ju liksom att få en politisk plattform. Och mandat utav människor som har förtroende för mig. Att jag ska föra deras politik in i EU-parlamentet. Det blev jättemäktigt, så det är den tredje häftigaste upplevelsen, tror jag, i livet. Man vet ju inte vad som kommer ska. Det kanske blir ytterligare häftiga grejer. Det blir det säkert. För hela den här resan är skithäftig. Alltså det är ju... Jag känner mig ju typ Woodstock. Tror man säga så. Alltså det är ju blues, det är rock and roll, det är soul hela vägen. Och... det är en politisk... byråkratisk aktiviströrelse som jag står i. För jag jobbar ju som byråkrat också till vardags med just mänskliga rättigheter som strateg, MR-strateg på rättighetskommitténs kansli i Götaland, Västra Götaland. Den enda i sitt slag i hela Europa på den regionala nivån. Där jag utbildar politiker och förvaltningschefer, verksamhetsledningar och sånt i just mänskliga rättigheter och ett rättighetsbaserat förhållningssätt i verkstad, alltså i praktik. Så jag går på vatten. Miracle. Ja. Nej, alltså jag mår jättebra och jag trivs med det här och jag känner stort ansvar. För mig är inte makt fult. För mig är makt ansvar. Och jag... Alltså, mitt liv handlar också om att göra, att ta vara på den här demokratin som vi har. Och se till så att demokratin får leva ut så som det ska. För det gör det inte idag. För hade det gjort det så hade det inte funnits någon Sverigedemokrat eller riksdagen. Förstår du? För och, man säger att man är jämställd. Men det stämmer inte överens med mina sanningar. En ras, människan. När man delar upp det i kön. När man delar upp det efter sexuell läggning. När man delar upp det efter hur man kan fungera i samhället. Om man har någon fysisk eller psykisk funktionsnedsättning. Då är man inte en människa. I det här demokratiska samhället. Idag. Så jag tar det här som en stor utmaning. A challenge faktiskt, som jag vet att jag kommer att fixa lätt, som en plätt.
För jag har verktygen, jag har erfarenheten och jag har kunskapen att faktiskt ta platsen och sätta folk på plats. Både positivt och negativt. Jag hoppas att jag kan sätta fler på plats bredvid mig. In i parlamentet från FI. Och sen kommer jag faktiskt att påminna de folkvalda där att om det är så att de sökte den positionen och den platsen utav egenintresse och inte använder makten för att ta fullt ansvar, så kommer jag att påminna dem om det. Och jag kommer att frågasätta debatten. Jag kommer att be dem att tala tydligt. För jag vill läsa av deras undermeningar. Så att jag kan agitera och påminna dem om också det de har skrivit på en gång i tiden. Och jag kommer också att förändra debatten. Och jag kommer att se till att den blir genomsyrad utifrån olika perspektiv. Som stärker mänskliga rättigheter. Och där ingår ju en antidiskrimineringspolitik. Antirasistisk politik. En jämställdhetspolitik. En jämlikhetspolitik. En attitydförändring. Och då menar jag att de perspektiven som jag nämnt nu, de ska genomsyra alla politiska områden. Från budget till whatsoever. Det är det viktigaste av alltihopa. Det är det enda sättet vi kan värna och skydda demokratin. Det är att få in det. En demokrati är inte mycket värd om inte den är grundad i alla människors lika värde. Det har vi sett förut. Vi har sett det i historien. Och jag tror inte att någon egentligen vill uppleva det igen. Så därför är det väldigt viktigt. Och det är därför jag tror att det, alltså, en pusselbit har ramlat på plats. Det är meningen att jag ska in där. För när de pratar om problem, romerna som problem, så kommer jag säga, här är problemet. Tala till mig. En rom i parlamentet. Som inte är en marionett. För jag är ingen marionett för någon. Ja, så kärlek. Ja, kärlek. Jag ska sprida kärlek. För jag kan inte sänka mig till den nivån som de ligger faktiskt. Jag tänker höja nivån istället. Jag tänker inte gå in i den, på den nivån och sänka mig och ha ändra min personlighet, min mänskliga karaktär. Utan jag ska nog försöka få dem att bli, hur ska jag säga, inte mer mänsklig kan jag inte säga. Alla är ju människor. Men jag ska försöka påminna dem om vad livet går ut på. Och vad det är som är värt någonting. Att man måste sätta människan i fokus. Att allt arbete som är runt omkring måste ha människan i fokus. Och då handlar det om miljön. Alltså, varför ska vi må bra om vi inte kan ha en jord att leva på? Vad ska vi ta vägen? Ska vi flyga ut i rymden? Jag vet inte. Det är många frågor som spelar roll. Och det är det som jag tycker är så viktigt, att man får ett långsiktigt tänk. Att man, alla de här frågorna måste in i ett sammanhang. Och det ena är beroende på det andra. Och det är likadant med de olika artiklarna och rättigheterna man har. De är odelbara och de är universella. Den ena rättigheten kan inte existera utan den andra, till exempel. Så, ja, jag känner mig riktigt taggad för det här. Jag har inte så mycket mer att säga nu faktiskt, jag behöver dricka. Shit, usch, ni har fått med både vad det ena och det andra, usch.